Tillbaks på Intera där högarna med fälgar som ska renoveras, riktas, lackas är jättehöga. Här har vi en liten mumsbit, en Karlsson-fälg till Mercedes. Men vi skiter i Mercedes idag. Vad är det vi ska titta på idag, Stefan? Vi ska vidare till Törnrosa. Törnrosas fälgar. Ja. Som vi har kommit en bit på vägen på. Så att jag tycker vi går bort och visar. Vi går bort och kollar. Ja. Stefan, du står och bollar med de här jättefina 14-tums fälgarna till Biltokis blåbär, som vi kallar den, som nu växer sin Törnrosa. Om vi bara tar en liten recap. När jag kom med dem, de såg ju för eländiga. Jag får lägga in en bild här på hur eländiga de såg ut. Och vi börjar med riktning. Svarvning. Svarvning. Och genomgås att de var helt runda. Och sen, vad hände sen? Vad hände sen? De var ju så risiga, måste jag säga, så att vi var tvungna att blästra dem. Och då skickar vi iväg. Det är det enda vi skickar iväg här på Intera. Den biten skickar vi till våra grannar som är jätteduktiga och håller på med blästring. Och då har de kört en blandning av en finkornig sand och lite glas på de här. Det låter jättefint. Sanden och liksom blandningen är jättefin, men du får en jättegrov yta. Ja, det var ju det, för att de var snygga jämfört med innan blästringen. Men det var verkligen, jag vet inte vad jag ska jämföra, det var som om någon hade blästrat på sand. Det var alldeles gropigt. Ja, exakt. Du kunde slipa liksom, eller fila naglarna på den nästan. Så att då får vi tillbaka dem och då börjar arbetet igen. Vi gör en till check om de är runda, ifall det har hänt någonting under hanteringen på väg till blästring och tillbaka eller under tiden där. Så att vi kollar att de är runda en gång till och sen sätter vi igång med arbetet. Och då fick vi se när Mohammed slipade alla fälgarna, först med maskin och sen eftersom det då, ska inte visa mig, men eftersom det här, ja, här finns inga maskiner som tar sig. Det är handslipning och stora ytorna med maskin och det är många timmars arbete. Ja. Men sen när de då var släta och fina, ja då är det väl bara klart att lacka och se färdigt, eller? Nej, utan vi slipar ju dem såklart, så gott det bara går. Sen slänger vi på en grund och en akrylfärg och så får vi det här. Okej, och akrylfärg då, vad är det jämfört med lack, om man säger? Så vi använder det som en uppfyllnadsfärg för att fylla upp liksom, fälgarna. Och alltså ojämnheter och så? Exakt. Så den här är ju jättesöj, alltså det här, när man tittar två steg bakåt, så ser den här fantastisk ut. Men sen pekade du och visade. Och då ser man, jag vet inte om ni ser här, så är det fortfarande ojämnheter. Alltså lite sådär. Och här också. Mm. Och det här är ju liksom en färg som är slipad. Men då kommer det, alltså är det så att vissa av de här sakerna kommer fram först när man har på den här akrylfärgen? Ja, men exakt. Nu börjar man se liksom vad alla skavanker, liksom, alla sjunkningar och slag i fälgarna. Så att det vi är ute efter här, det är liksom att jämna ut allting en gång till. Slipa så att det här blir jämnt till exempel. Det här ska fyllas upp. Och sen så ska vi liksom slipa ner fälgen ännu en gång, som sagt, och köra på lacken. Ja. Och nu så kör vi ju då TV-kockstuket, så att Stefan presenterar nästa rätt. Ja, då går vi vidare hit då. Nästa steg. Då ser de ut så här. Och om du känner på dem här nu. Det är synd att tittarna inte kan känna på dem här, men nu börjar liksom likna något. Nu börjar vi liksom släpa till det här. Och du ska säga, det här är svårt med ljus och så, men alltså, om ni ser på den här, det är kanske mycket spackligt, ser ni ju. Den här, och så är den nermattad där blanka fina. Så på lite avstånd så ser den här akryllackade fälgen faktiskt, den ser jättesnygg ut. Så kommer man till den här och den ser, men vad 17. Men det här är liksom, det här är vad man gör efter akryllacken. Så då är det liksom spackel. Vad är det för spackel man använder? Nu använder vi en blandning utav, nu ska vi se, det är en slags spackel som är till för aluminium med en speciell härdare då. Så att nu vet jag inte exakt vad det är. Men den blir stenhård liksom? Den blir stenhård. Och nu är det liksom lite överdrivet med spackel här, men allt är bara för att få en yta för att kunna liksom slipa. Så att det här hålet kanske är så här litet. Liksom, det är pyttelitet. Det är inte hela den här.
Nej. Och sen så också för att vi ska se. Men då har vi då, när Mohammed har givit sig på den här igen, handslipa, maskinslipa, vad händer då? Jo, för att komma till resultatet, slutresultatet, så är vi ute efter liksom att få en så fin yta som möjligt här på ekrarna, på kanterna. Den här ytan, nu är den ganska fin och kommer bli fin, men den ska inte vara perfekt. För den var den inte original heller, från fabrik, utan det ska vara lite skrovligt här, det ska vara lite ränder, det ska vara lite sliprepor och lite sånt. Mm. Det är själva skärmen i hela grejen på de här gamla retro-grejerna. Ja. Så att ja, när vi är klara med det här och är nöjda, då lackar vi fälgen. Och då kommer vi till den tredje. Och då är den ju faktiskt så fin som jag trodde att den här var från början, liksom att det, oj, det här var snyggt tills jag såg liksom ojämnheterna. Men här är den, alltså, vågar man säga att den till och med är finare än när den kom från fabriken för 54 år sedan? Det måste vi ju säga. Ja, jag tycker det. Jag kan inte tänka mig att det såg så bra. Klart att vi är bättre. Ja, men alltså, den här, den ser ju verkligen helt ny ut. Den är fantastisk. Men det är faktiskt inte färdigt med det. Nu är den blank och fin, men hade det varit så att det här var den färgen den skulle ha, då skulle den nu in på klarlack, va? Ja, men exakt, exakt. Så att det som händer nu är att vi kommer matta ner hela färgen. Eftersom den här är tvåtonig och vi ska dit med en svart färg här i centrum, så kommer vi matta ner den först. Och nu kommer det roliga också att när vi mattar ner den här, om du spår hur petiga vi är, så kommer vi se lite mer skavanker kanske någonstans. Och då kan det hända faktiskt att vi slipar ner den ännu en gång för att liksom lacka den. Men säg att den är perfekt, då mattar vi ner den, börjar maskera, sen ska den in i lackboxen, vi ska lacka det svarta och efter det så tar vi bort maskeringen och sen ska den mattas ner ännu en gång och sen klarlackas. Så att det är många moment. Det är det. Men då kan vi säga det att nästa, för nu har vi då lämnat här så att vi har, här har vi tre stadier. Så att vi tar en snabb genomgång. Alltså, det här är efter det att den har riktats, svarvats, blästrats, slipats och handslipats och sen fått den här kryllfärgen för att fylla ut ojämnheter och för att sådana här saker ska framträda. Sen är det dags för mattning men också då spackling. Nu är det taget i ordentligt så vi ska se det här i kameran, men då är det alltså till exempel, ni ser här, den här sortens ojämnheter, de spacklas, slipas ner igen, in i ugnen har jag på att säga, lackas igen och så får man det resultatet. Så ni hör, alltså jag har tappat räkningen på hur många moment det är, men det är jag vet inte heller, det är många i alla fall. Så att, jag har mina kollegor som gör det här, så att det är de som är duktiga, det är de vi ska tacka för. Men ja, många moment och ibland så kan ett moment upprepas beroende på resultatet liksom och hur nöjda vi är och material i fälgen och lite sånt då. Men alltså jag är ju sugen, för då är det så här, som sagt, nu har vi ju flera steg här och några har kommit hela vägen till sista och några ska spacklas om. Men nästa gång vi ses, då har fälgen två fälgar och kanske till och med klarlagd på. Ja, men exakt, exakt. Det siktar vi ju på. Ja. Så att, vi ses till nästa gång, va? Vad kul, det ser jag fram emot. Ja. Tack, Stefan. Tack själv.